come clean. Jag vet inte hur jag ska säga det här, men jag har ju varit i liksom en bubbla. Jag mår väldigt bra och jag är väldigt lycklig. Men jag är så... Det sista jag gör är att vlogga och ta upp min kamera och fota. Och... Alltså jag är liksom så dålig på mitt jobb. Det är vad jag känner just nu. För att jag har levt mitt bästa liv, men varit så dålig på att vlogga allting. Vill be om ursäkt, men samtidigt inte. Alltså det är väldigt speciellt och hålla på med YouTube när man också är nykär. Jag vill liksom ta med er på allting, men jag vill också njuta av mitt liv. Så, nu har jag liksom gått massa dagar där jag helt missat att vlogga. Jag har några få klipp, alltså väldigt få klipp. Från när jag var och käkade lunch på A Bowl. Jag måste bara säga att kycklingbowlen på A Bowl är allt ni behöver äta i livet. Tack så jättemycket. Bästa kycklingbowlen som finns i hela Stockholm. Alltså den är så god. Om ni har chansen, gå till A Bowl och käka deras kycklingbowl. Alltså den är så god. Sen så har jag varit på banken och signat massa papper. Nu är jag på banken och ska signa massa papper för A-design och allt som kommer hända med det. Så då har vi tagit oss till Östermalm igen. Jag har glömt prata med er om saker. Alltså det är så mycket saker jag behöver typ ha en riktig sit down och prata med dem. Men i alla fall, jag var på banken, fick signa massa papper som innebär att jag kommer kunna driva A-design själv. Och allting kommer ske efter sommaren, så att hela den här sommaren egentligen är till för mig. Och bara, den här tidsramen är väldigt speciell. Men basically, det som är att jag har haft A-design med ett företag som jag nu lämnar för att köra helt själv. Vilket är asläskigt och så jävla spännande. Och egentligen bara alla positiva känslor, men också läskigt. Jag tänker att det vill jag liksom prata om någon annan gång när jag vet lite mer. Men det är basically att A-design kommer ta en ny tappning och jag kommer köra helt på egen regi. Vilket är, alltså jag investerar i det själv, jag får bygga mitt eget team. Alltså du vet så här, all typ av struktur, alltså ett bolag. Allting kommer att ske från och med efter sommaren. Men efter det så åkte jag till Norrtälje för att fira midsommar med min dejt, min flamma. Anledningen till varför jag är så disträ. Flamma, gud, alltså 80 bast. Men Norrtälje har jag då aldrig varit i. För tanken var ju först att jag skulle följa med Klara till Öland. Och det kändes helt magiskt. Alltså att bara vara på, alltså Öland är det mysigaste jag vet, att vara där med Klara och nu också med bebis. Så det kändes i mitt huvud som det mest perfekta midsommarfirandet. Men då var det liksom en grej av att så här, dels vi behövde hyra bil, de hade liksom en full bil och det skulle innebära att jag åkte själv. Klara behövde åka i tid, jag kunde inte åka riktigt så. Anyway, det blev att 5,5 timmar som jag skulle behöva bila till Öland kändes lite överväldigande. Så det blev att jag inte åkte dit. Men jag åkte inte dit, men jag får liksom dagliga uppdateringar på Ivy. Alltså jag vill ha en dagens Ivy varje dag. Så jag får alltid en bild på Ivy från någon ny vinkel. Och jag dör varje gång. Anyway, när vi då bilade till Norrtälje, det var typ min första midsommar nykter någonsin. Alltså så mysigt. Det var hundar och det var barn och det var lekar och massa god mat. Alltså efterrätten som vi blev serverade, alltså kanelbullar eller vanilj, det var typ kanelbullar och vaniljbullar tror jag. I alla fall, tänk er bullar som är så här någon dag gammal, som man egentligen sa, okej, den börjar bli lite torr. Man kanske slänger den annars. Men det man gör istället då är att man tar de här bullarna, kastar ner i massa smör och steker dem. Och sen när du gjort det så lägger du dem på tallrik. Ta kolasås, vaniljglass och jordgubbar. Alltså thank me later. Det här var första gången jag åt det här och det var det sjukaste jag någonsin har ätit. Krispet som är på ytan av de här bullarna. Alltså jag tänker på det ibland och blir liksom, får gåshud. I alla fall, ätit massa god mat, pussats massa och badat. Men det jag skulle komma till var att vi roadtrippade ju också till Norrtälje. Det är en bit utanför Stockholm. Typ en timme tog det. Och jag älskar ju roadtrippa. Alltså bra snacks och en bra ljudbok. Alltså jag vill roadtrippa helst en gång i veckan. För att ljudbok är alltså livets grej. Och den här delen av videon är i samarbete med Bookbeat. För att det är ju där jag hittar alla mina ljudböcker. Så man kan lyssna på bok och man kan också läsa bok på Bookbeat. Som är en ljudboksapp som du laddar ner. Och den har över 800 000 olika böcker. Så att du har alltså oändligt med bra böcker att lyssna på.
Vilket är perfekt när du roadtrippar eller behöver storstäda ditt hem, vilket jag ska göra efter att jag pratar med er. Ett tips som jag borde typ ha tipsat er om innan, för att det är många som vill veta bra tips till hur man börjar tycka att löpning är kul. För att jag är verkligen blivit förälskad i att löpträna. Tips till er är att ladda ner en ljudbok, en riktigt bra ljudbok. För att till skillnad från musik så går tiden sjukt nog snabbare med ljudbok. Alltså musik kan vara bra för att du får upp liksom ett tagg. Men om du ska spela en lång ljudbok. Bookbeat har ingen bindningstid. Och om du som ny användare registrerar dig och anger koden Alice så får du använda Bookbeat gratis i 60 dagar. Och efter de här 60 dagarna så kostar det 99 kronor i månaden. Och du kan som sagt säga upp det när du vill för att det är ingen bindningstid. Men koden Alice ger dig 60 dagars gratis lyssnande. Och en bok som jag vill tipsa er om är först och främst alla Colleen Hoovers böcker. Jag vet att jag har pratat om dem innan, men alltså om ni vill ha en bok som verkligen är som du bara försvinner in i. Jag har lyssnat på alla och läst alla. Men en annan författare som skriver böcker som man också bara försvinner in i. Det är typ det jag vill åt när jag hittar en bok. Att jag vill glömma tid och rum. Alltså jag slukar mina böcker. Jag vill inte ha en bok som det tar månader och lyssna klart på. Utan en bra bok för mig är sådana som bara du kastas in i. Så utöver Colleen Hoover så är en annan författare Jojo Myers som skriver Livet efter dig bland annat. En otrolig författare, så om ni vill lyssna på riktigt bra böcker som du försvinner in i, kolla upp hennes böcker. Och de hittar ni på Bookbeat. Alla böcker ni kan tänka er hittar ni där. Och sen ett sista boktips som ni många som säkert redan har lyssnat eller läst eller sett filmen. Jag dock tipsar er om att läsa boken även om ni sett filmen, för att boken är bättre än filmen om jag får säga mitt. Och det är Där kräftorna sjunger. Och den finns på Bookbeat. Alltså lyssna på den för att den är så bra. Och det är en klassiker. Alla måste ha lyssnat på den när jag läst den här minst en gång. Filmen är okej. Men jag tycker de flesta riktigt bra filmer har typ en ännu bättre bok bakom sig. Och någonting som är nice är att jag och min familj kan dela mitt Bookbeat-konto. Så det kan vara upp till 5 medlemmar på ett och samma konto. Men tillbaka till att jag ska städa min lägenhet. I och med att jag varit i den här bubblan. Jag vet inte om jag är ensam i det. Och det här kanske är en röd flagga. Mest gentemot mig själv. Men alltså när jag blir så här så blir jag så oproduktiv. Jag har sagt att jag ska gå igenom min garderob i 3 månader. Alltså varje dag där jag haft några timmar över har jag varit så okej, skitbra. Idag ska jag rensa min garderob för jag kan inte tvätta för att jag har ingenstans att lägga mina kläder som är rena. För det är så fullt i min garderob. Och jag har sagt att jag ska typ fixa i ordning min terrass. Det har jag inte tagit tag i. Alltså det är så mycket saker i mitt hem som jag bara jag kommer inte till skott. För att jag är så jag vet inte vad jag håller på med. Men det finns alltid någonting annat jag hellre gör. Så att det vi ska göra nu, kul, är att vi ska rensa min garderob. Och i och med att jag har sagt det till er nu så måste jag göra det. Jag kan inte, nu har jag sagt det högt. Så nu måste vi ta tag i det. Det bästa nu är att jag kan sätta på en ljudbok. Så medan jag ställer upp er och ni håller mig till svars. Säger man så? Jag måste ta mitt ansvar för nu har jag sagt till er att jag ska göra det. Då sätter jag på en ljudbok, sätter upp er så ni får hålla koll på mig medan jag gör det. Och sen ikväll, om jag blir klar. Och jag har sagt till mig själv att om inte jag har gjort det här, alltså ta tag i mitt hem innan ikväll, så får inte jag gå ut och grilla med mina kompisar. För planen är att jag ska om 2 timmar ska möta upp mina kompisar och ha en mysig picknick och typ grilla eller köpa med mat och bara lyssna på musik och ha en sommarkväll. Men jag ska förtjäna det. Och jag kan inte vara i den här kärleksbubblan. Alltså jag vill inte vara den här personen. Och alla som är nära mig vet att Alice, det finns en verklighet. Jag har ansvar, jag har ett jobb. Jag måste skärpa mig. Så med det sagt, jag lever och jag ska bli bättre på att blogga. För det är också så mycket jag vill ta med er på. Jag fattar inte varför jag är så... Jag glömmer att ni finns, förlåt. Jag menar det verkligen. Jag vill ta med er på allting. Men ja. Okej, här kommer en fair warning till alla med OCD. Kolla bort nu. För att det här, it's messy. Okej, ni är redo? Oh my god. Det här är min garderob just nu. Okej, nu kolla bort. Men alltså, ni förstår. Och för att göra det här så effektivt och smidigt som möjligt så kommer jag ställa upp det här. Och så kommer jag sätta på min hörlurar, ljudbok och ska jag bara gå in i min zone. Och det här får helst inte ta mer än 20 minuter. 20 minuter ska jag klara av det här på. Okej.
Okej, vi kör. En vind drog genom träden och skakade ömt om grenarna. Tate svarade inte. Du behöver inte berätta något. Min mamma och lilla syster dog i en bilolycka borta i Asheville. Min syster hette Carrie Ann. Jag är så ledsen, Tate. Din mamma var säkert jättetrevlig och vacker. Ja, det var de båda två. Okej, 18 år senare så har vi 1, 2, 3, 4, 5 fullproppade selfie-påsar. Så att nu kan det i alla fall hänga upp några plagg på en galge. Så här ser det ut, jag kan se. Alltså, det är inte liksom det mest organiserade. Jag hade verkligen behövt någon som kan sånt här. Men här har vi liksom i alla fall lite luftigare. Ni ser, man kan dra klänningen så här, bara en sån sak. Och sen mitt problem är att alltså, det är ju långa klänningar så det blir liksom en hög här nere. Men man får väl titta upp. Sen här så har vi också alltså antiklimax. Men ja, jag har försökt vika liksom linnen. Det är inte så lätt, men ja, det är lite luftigare i alla fall. Ja. Nu ska jag stänga igen de här och byta om för att ha en riktig myskväll. Men jag tänker att jag avslutar vloggen här. Glöm inte koden Alice för 60 dagars gratis lyssnande hos BookBeat. Nu ska jag ha en riktig sommarkväll.